Mat.se Hornbach Post Christmas Eve på Clarion Hotel Post. Det rasar in folk i denna studio också. Ja, men det är roligt, fredags feeling. Ja. Halvtids-Erik, god morgon. Underbart är det idag, att det är fredags då. Ja, det är roligt. Ja, jag vill bara säga det en gång till för extra förstärkning. Ja, ser fräsch ut idag. Ja, tack. Och Pippi, är det bra med dig också? Ja, jättefint. Jag kommer ut på Leråkersmotet här och det sitter på bra. Det är härligt. Ja. Det är sånt som gör honom glad. Ja, precis. Om trafiken flyttar på. Då. Fredagar är ofta bättre än andra dagar trafikmässigt av någon konstig anledning. Är det inte så, BB? Ja, helt rätt. Helt rätt. Ja, ja. Som är producent Mats där borta. Ja, fick tag i Coldplay-biljetter igår. Ja, med American Express-kort. Nej, men jag hade en riktig kompis som hjälpte mig som hade American Express-kort. Ja, inte Erik då, som lyckade dig igår. Ja, det, jag förstår att det är lite surt mellan er två. Det var ju förtur då man hade den här typen av kort. Och då visade det sig att du hade ett sånt, men du vill inte köpa till Mats. Det var ju intrigen här i stället. För det var om jag kanske ville köpa till mig själv sen lite längre fram. Ja, just det. Men du trodde att han skulle lura dig? Ja, eller vad? Jag tror det. Men Erik är också uppfostrad där i Karlskrona, där han bodde ute på landet på en bondgård. Just det, att lita inte på folk från stan. Nej, ungefär så, ja. Och Anna är här också. Ja, jag är här. Hej. Ja, härligt. Har du också fått tag på biljetter eller? Nej, jag står i väntans tider så att säga. Klockan 9 idag. Då släppte de. Men du ska ha alltså? Jag ska absolut ha. Ja, det ska väl alla ha? Nej, men jag ska inte det. Du ska inte det? Jag har ju sett Coldplay. Jo, men det har väl jag med. Men jag menar, det här blir en show utan dess like. Jo, men säkert. Men jag tänker att det är midsommarhelgen och man vet ju inte riktigt. Men det är ju 2 dagar efter midsommarafton. Ja, men man kanske är bakför det. Jo. Sen är det ju lite Lindas roll att vara tvärs emot i alla frågor. Ja. Hur går det med hummerfisket, Peter? Har du varit ute igen, eller? Ja, vi var ute i förrgår. Och, jo, men det vet vi, för då trillade du i först. Nej, det var gången innan. Ja, just det. Du trillade i och dessutom så ramlade du och skallade ett ekolod inne i hytten där. Ja, visst. Ja. Men jag står i... Alltså, två skilda gånger, eller två skilda incidenter alltså. Ja, och det var ju väldigt... Och då kände jag mig inte toppen alltså. Nej. Det är en dyr grej. Ja, men vill han ha med dig mer eller Pelle där? Eller? Faktum är att han tyckte ändå någonstans att det var ombyte för nöjer. Så att nej, men vi var ute i förrgår igen. Men jag märker ju på honom att han är lite mer sådär... Han är på sin vakt. Ja, och han slänger blickar åt mitt håll lite oftare för att se om jag fortfarande är kvar på båten. Och hur det går för dig. Ja, visst. Så att nej, men jag ramlar ju inte i. Men jag var... det gjorde han för mig. Men däremot så tappar jag i båtshaken. Gjorde du det? Ja. Men det var ju en mindre incident ändå. Utan den kan man ju inte få upp några hummertiner. Nej, men nu fick du upp båtshaken sen då? Ja, det var ju ett litet projekt i sig, så att säga då. Så vi fick ju åka i några, lägga oss i cirklar. För den flöt ju tack och lov. Ja, det gjorde det. Ja, det var ju skönt. Men nu fick fiskat upp den åtminstone. Man verkade väldigt lättad när vi var färdiga där ute till havs och åkte hem igen. För det var ungefär som... Att vi överlevde. Ja, men ni tar tag i bojarna med båtsaken där. Ja, man drar upp dem och sen lägger han. Han har en sån här vinschenkran. Herregud, har han det också? Ja, då kan man, bara stänga den så börjar den vinscha upp och då kan man passa på att röka. Ja, men det gör du väl inte, men man kan. Nej. Man kan. Ja, man kan. Jag gör inte det. Nej. Nu har vi på telefonen Madeleine ute på Hisingssidan. God morgon, Madeleine. Word! Word! På dig! Ja, hur har du det? Jo, det är bara bra. Jag är på väg till jobbet. Ja, det är kanon. Vi ska rappa på här så du kommer fram. Ja, vi skyndar på. Vi ska förklara ord för dig då. 1 minut på det. Minst 5 rätt krävs. 1 pass har du. Ja. Och lotten avgör precis som vanligt vem det är som ska förklara ord för dig. Så du får säga en siffra. 1, 2 eller 3. 2. Hoppas det är jag, för jag är jättebra. Ja. Number 2. Vad tråkigt att, för det blev Linda. Det blev 4 på idag. Vi fick Linda. Bra, nu får ni samarbeta. Ja. Är du klar, Linda? Ja. Då kör vi. Word startar om 5, 4, 3, 2, 1. Om man har ett hus så har man kanske en sådan här runt omkring huset med äppleträd och plantering. Okay, word. Ja. Word. Grännar köper vi såna här. Word. Där stoppar man ner mackor för att man vill att de ska bli lite bruna och frasiga. Brödrost. Word. Ja. Sån här bruna prickar vi har på kroppen. Fräknar. Nej, utan det kallas någonting annat. Leverpläck. Ja. En tidning som kommer varenda, varje, en Stockholmstidning. Inte GP utan... Nej, inte GP heller, utan
Aftonbladet. Nej, en annan. Nej. Sån här. Inte en morgontidning. Nu säger jag pass på den. Det säger du pass, ja. Balder är en sådan. Och Liseberg. En rollercoaster, vad heter det? Det heter ju Beredalbana. Ja, det här bäddar vi med i sängen. Nederst madrassen lägger vi en sådan om. Lakan. Ja, och det är ett ord före lakan där. Bäddlakan, eller? Vi lägger det längst ner. Vi sänder bara en viss tid. Bäddlakan, lakan. Ja, det är sent hemma, va? Ja, nu får vi dra det så kallade repet. Ja, underlakan var det. Och så var det Dagens Nyheter som Linda var ute efter. DN alltså. Men det spelar ingen roll, Mats. Nej, det gör ju inte det, för det blev ju faktiskt Madeleine. Fem rätt ändå och pris denna fredag. Jajamän. Då ska du och en till alltså gå iväg och se Peter Apelgren, Anna Mannheimer och Döden, andra sidan, är ni klara? Oj, härligt. Ja, det blir toppen det. Och häng kvar där, Madeleine, så önskar vi också en trevlig helg så länge. Hallå, Susanne. Hej. Hej, det här är Morgongänget i Göteborg. Jaha, god morgon på er. Hejsan. Jo, vi skulle bara höra lite grann om läget där borta nu när orkanen är på väg att dundra in i Florida. Hur är läget, Susanne? Läget är lugnt för oss här. Den har dragit förbi i Fort Lauderdale och den har dragit förbi och på väg upp. Och kommer väl förmodligen att kanske gå in i Florida, norra del, så här jämst med Melbourne och där upp och så in. Ja, så vi har inte drabbats direkt av orkanen, så det har inte varit någon landkänning här, utan vi har haft stormbyarna som är runt kring orkanen. Ja, okej, okay. Så det är absoluta maxvinden har varit mer utöver havet då alltså? Ja, precis. Okay, ja. Men vad säger man på tv och i radio om orkanen här? Ja, det har ju varit en väldigt kraftig orkan naturligtvis. Man har sett förödelsen över Haiti och Bahamas. Så att jag hörde på SVT där att de berättade att det här är dubbelt så starkt som Gudrun jämförde de det med. Så så det har varit varning alltså jätte... De har gått ut tidigt, vi har pratat om det här under en veckas tid att den kommer, vi har förberett sig och... Så att de har tagit det väldigt allvarligt. Men där du är nu Susanne, då har du dratt förbi och det blev ingen stor förödelse runt omkring där du befinner dig. Nej, inte där jag befinner mig. Vi har behållit elektriciteten. Det har varit stormbyar med regn och kraftiga vindar då, som sagt. Men ingen förödelse så som jag kan se det runt där jag bor i alla fall. Nej. Jättebra Susanne, tack så hemskt mycket och ha en trevlig helg där borta nu då. Ja, tack så mycket. Tack. Det är bra, tack. Hej. Knorren idag då. Kim Nivrén, hon är 33 år. Hon bor i Säter i Dalarna. Och hon lider av sömnsjukdomen hypersomni. Heter den då. Mm. Och det gör henne extra trött. Och så här på kvällskvisten så är hon lite som i ett töcken. En kväll har hon tydligen gått in i tvättstugan. Och får till sin fasa se ett människohuvud åka runt i tvättmaskinen och som ser nästan medvetslös ut. Ja, det tror jag det. Mm-hmm. Hon blir ju jätterädd tills hon står och illstirrar på det här och inser att det är ett utav familjens kuddfodral. Mm-hmm. Med ett sånt här fototryck med så hon tänker, herregud vad dumt och så vidare. Så hon går därifrån. Yeah. Rätt som det är, efter en stund så hör hon sin 12-åring från tvättstugan skriker bara rätt ut i skräck. Mamma! Det är en människa i tvättmaskin. Så två gånger på samma tvätt. Aj då. Okej. Det var det. Var det knorren? Var det fredagsknorren detta? Vem är egentligen smartast i morgongänget? Och just nu är det mannen mitt emot här. Peter Sandholt. Ja, som leder på 11 poäng. Ingmar har 9 och Linda har 5. Mm. Det är lite otippat det här, va? Ja, det är jättekul för dig. Så roligt, så många lager Peter. Ja. Du hade detta laget också. Det är oroligt, eller det är inte oroligt. Det är roligt för hela min släkt faktiskt. Ja. Nu kör vi. Som har dömt ut mig. Peter, nu börjar vi. I alla år. Ni kommer ju få ett antal frågor ni skriver och visar upp för domarmatt som bestämmer vad som är rätt och fel. Och vi börjar med fråga 1. Hur många procent av jordens befolkning är aktiva användare av Facebook? Kan man ju gå till sig själv om man är aktiv användare. Ja, vad innebär det? Ett inlägg i... Ja, men att man har Facebook. Att man har Facebook, antar jag. Att man har Facebook. Och
kanske gör ett inlägg då och då. Ja. Sandholt är klar och Linda är klar. Ingmar väntar vi på. Nej, jag är jätteklar. Ja, då får vi höra ditt svar. 43%. 43% av jordens befolkning. Oj, jag tar i hårt här kanske då, men 67%. 67%. 11%. 11%. Faktum är, Peter, att du är närmast. Nej. Det är nämligen bara, tror det eller ej, 7% av världens befolkning som är aktiva användare av Facebook. Man tror ju det så mycket mer. Ja, visst. Man går ju till sig själv. Det finns ju rätt mycket. På barn och detta heller, och gamlingar. Barnen. Man får ju tänka på att det är en hel rad människor som inte har dator än. Ja, just det. Datan är inte överallt. Fråga nummer två. Vilket år började Kalles kaviar säljas i Sverige? Mm, du gillar ju kaviar. Kaviar heter det. Mm, det gör det faktiskt. Ingemar. Va? Gillar kaviar. Det är riktigt. vad svårt! Ja, Fyrebo, vad säger du? 1961. Jag säger 1944. 44 säger Sandor. Jag säger 1908. 1908. Oj jävlar, nu blir det jobbigt. Inga svordomar. Nej, det är ett familjeprogram. Ja, men det är Fyrebo som är närmast. Måste det vara. 1954 introducerades Kalles kaviar. Ja, okej. Kör nästa nu. Fråga nummer tre. Hur många procent längre uppfattas en man med rakat huvud jämfört med en man med hår? Det är just därför jag rakar huvudet. Okej, uppfattar man någon som längre? Hur många centimeter eller vadå? Hur många procent? Alltså procent. Jaha. Oh. Kan tycka att vara en godtycklig fråga. Och det är det också. 6% här borta. 6% säger Ingmar. 2%. 2% säger Fyrbo. 20%. 20% längre. Oj. Ja, då vet jag att det inte var rätt då. Tack för tidigt svar. Rätt svar är 2,5% längre. Och det är Linda Fyrbo som tar poäng. Oj, smartaste morgonen för redan. Men 20% längre om man rakar huvudet, Peter. Nej, men uppfattar, så är många som uppfattar. Ja. Nu går vi vidare, det var ju en rolig omgång det här. Ja, det var det, det var välförtjänt. Jag tror du missuppfattade frågan, Peter. Ja. Vad som helst, men inte Peter. Ja. Det är uppenbart. Det var fullt upp och tupp båt igår här. Ja, gick det bra? Nej, det gick inte bra. Det gick dåligt, det gjorde. Nej, men alltså det var halt i den här rampen, va? Så att hjulen bara slirade där. Så gick vi 3 gånger upp och ner med den här båten, så jag är helt slut. Ja, men det är ingen skador på bil och båtar och ingen som ramlade i eller nej, så. Nej, inga sådana saker. Men var det vid något tillfälle som bil och båt på släp hasade ner? Ja, det var ju lite grann, för det var ju slant på grejerna där. Fy vad hemskt. Eller om det låg någon lite olja eller någonting i den här rampen. Det är ju inget bra. Alltså. Ingen bra dag för mig igår heller. Jag var på gymmet, fick näsblod. Aj. Jag tog alltså i så mycket. Jag körde så hårt så jag fick näsblod. Men det ska man ju hålla ett öga på. Fick rusa ut med papper i näsan. För du är lite förkyld också. Ja, det var nog där. Då ska du inte köra sådana högintensiva pass då. Nej, men du vet hur det är när man är illa träning så mycket som jag gör. Det är svårt att låta bli. Ja. Ingen bra dag för mig heller igår. Fick sortera och förpacka 300 kilo Newbody-produkter. Ja, du säljer ju det för din dotter. Ja, jag hade med till dig här idag. Jag har ju köpt strumpor av Sandholt här på jobbet. Han har sålt så mycket. Susanne, min fru, har ju sålt något kopiösa mängder. Och alla i föreningen. Mm-hmm. Det var ju sjukt vad mycket grejer. Men har din dotter sålt någonting själv också då? Eller? Nej. Och sen så hade vi då utlämning från garaget igår. Det kom med alla föräldrar då som har sålt. Och en del hade sålt jättemycket. Va? Nästa vecka tar jag med mig lite bingolotto och Sverigelotto för min son nu ska sälja här. Ja, jag har också någon sån här jultidning. Jag brukar köpa bingolotto utav det. Ja, men jättebra. Och jag köpte ju strumpor av dig nu så. Jag köpte så här knäckebröd utav Martin på sälj för hans barn. Det var en bytesaffär för att han skulle köpa Newbody utav oss. Då fick jag köpa knäckebröd utav honom. Ja, men det är väl jättebra. Annars får man ju köpa allting själv och då får man ju samma produkter varje gång. Visst. Det är bättre att göra så här. Ja, man får hjälpa varandra i det här för det är en härdsmälta ibland. Ja, det är det. Alltså. Ja, totalt. Men jultidningar säger du? Jultidningar. Nästa vecka då? Kommer jag med på måndag. Det har jag redan köpt. Men jag kan köpa några till. Det finns allt. Det finns mer att välja. Jajamän. Starkare i butik, vanlig butik, alltså typ ICA, Coop, vad tycker du, ja eller nej? Ja, det är morgon, inget hallå, ja. Morgon. Hej. Skulle du vilja ha det på ICA eller Konsum eller öl alltså? Ja, det var väldigt smidigt, men jag tror inte det hade funkat i verkligheten faktiskt. Nej, på grund av att?
Ja, men det här som du sa, Ingmar, med ålderskontrollen. Jag menar, ungdomar idag får tag i grejerna så lätt. Och ja. Hade de fått sig på en ICA-butik så hade det legat ungdomar i varenda dik. Ja, men jag är med dig. Jag tror i detta landet är vi kan inte hantera det här, tror jag. Nähe. Jag tror det är lite skillnad utomlands på något vis. Där det mer ingår i kulturen. Personalen är boansvariga. Ja. De skulle aldrig klara av att motstå det när det är... De får ju knappt själva köpa dem som sitter i kassan nu för tiden ibland. Ja, du menar att de är så unga? Ja, alltså. Ja, men de ska inte klara av det, tror jag inte, i längden. Systemet är en sak där det är på ett samlat ställe. Jag tror att det är en annan typ av utbildning i den biten. Men när det gäller vanlig butik så skulle de aldrig lösa det, tror jag. Nej. Ja, det är bra. Vi tackar för att du ringer här och ha en trevlig helg. Samma. Ja, hej, toppen. Hej. Jag tar någon till här. Ja. Ja, god morgon i morgongänget. God morgon, det är Kim här. Hej, vill du ha stark öl i din närlivs? Det är så här att jag är ju från Danmark, va? Så jag uppskattar ju detta. Men alltid så ser jag ju liksom nackdelen med det också. Ja. För att de vill ju tjäna, affären vill ju tjäna och sälja så mycket som möjligt. Ja, det är klart. Alltså kommer de inte ta in de här ovanliga sorterna. Nej, en special-IPA. Utan volymprodukterna då, menar du? Ja, precis. Ja. Nej, jag ser nog ett misstag med det. Det är precis samma med alkohol i övrigt också. Ja. Systembolaget har ett fantastiskt utbud. Och en fantastisk personal har de också som hjälper till. Dessutom, som är välutbildade. Det är, nere på ICA så kommer de inte alls att ha samma liksom kvalitet på det. Nej, men det ska ju inte bli ett nytt systembolag, utan man kanske kan få gå in och köpa sig en Hoff eller några av de vanligaste om man nu skulle behöva. Om man är lite skakig så på söndag. Det var väldigt vad vi ölsugen tidigt här idag. Jo. Men man är 6%. Nej, precis. Det var lätt väldigt mycket. Det är inte 6%. Om den inte är belgisk så ligger upp på 9. Ja, precis. Ja, nej, men det är bra. Tack så mycket. Ja, tack. Men vilket motstånd. Nej, det var ju skönt att man äntligen fick lite medhåll. Vad säger du, Mats, om det då? Det räcker väl med systemet. Ja, det är klart du tycker det. I och med att Ingmar inte vill ha det i affärerna. Det som står på spel är alltså 2 biljetter till Coldplay på Ullevi. Inget annat som jag svamlade om förut. Nej, just det. Och det är 25 juni 2017 och biljetterna släpps klockan 9. Ett par biljetter. Sen kommer vi ha fler biljetter framöver då. Men detta är liksom för att starta upp det hela. Det är en riktig happening här i Göteborg. Ja. Då betar vi av det snabbt och lätt. 1-7 då. Ja, så det är bara att ringa nu då på 031 15 15 15. Ja, hallå på telefonen. Vänta nu. 1-2, hallå. Nej, går vidare då. Nu börjar Var det samtal nummer 1 då, eller räknas det? Nej, det gör det inte. Vi måste ju ändå få något livstecken här. Hallå, ja. Tjenare. Ja, hej, samtal nummer 1 är du. Nummer 1, ja. Attans. Tyvärr. Ja, men pröva igen. Du hinner. Hej då, hej. Morgon, inget hallå. Hej. Ja. Samtal nummer 2 tyvärr. Jag hörde det. Ja. Men tack för att du ringde. Hej då. Hej. Pröva igen. Morgongänget, god morgon. God morgon. Hej. Ja. Och då är du nummer 3 tyvärr. Nej. Jo. Alla goda ting är 3, men inte just i det här fallet. Ha det gott. Tack. Hej. Det blir nummer 4. Jajamän. God morgon. Hallå? Hallå. Nummer 4 är det. Han ville knappt prata. Nej. Vi har fått ett livstecken. Ja, du lever. Det är ju bra. Tack. Hej. Det är morgon, inget god morgon. Hallå, ja. Nej, ingen där, Ingmar. Spöka växeln. En gång till. Ja, jag tar nästa här då. Det är morgon, inget hallå. Jag tror att den har kollapsat. Ja, alla vill ha biljetter till Coldplay. Det händer ibland när det ringer för mycket på den. Ta in ett här. Vi är inne på samtal nummer 5. Ja, det är morgon, inget hallå. Det är härdsmälta i växeln. Det går jättedåligt. Ja, det här var... Jag förstår att det var 20 år sedan vi hade den här tävlingen sist. Nu vet du, kommer du ihåg varför. Det tar nämligen 20 år att genomföra det här. Nu dog den här också. Du hör ju här att nu är du error på grejerna. Det är Coldplay förstås och Viva La Vida. Och det är härdsmälta i studion. Vi håller på att starta om allt som går att starta om här. Det är biljetter alltså på spel. Och vi är hand till samtal nummer 5 ska vi börja på. Ja, men precis. Växeln fungerar inte längre, så sluta ringen snälla. Så återkommer vi då efter halv och startar då med samtal nummer 5. Vänligen ring inte på en stund. och så säger vi till när det är dags att ringa igen. Ja, precis. Det här har vi aldrig sagt förut, men nu, vi måste få den att leva igen, den växeln.
sen. Men det är ju kul att det är tryck på grejerna. Ja, det är det. Men kan det vara flera tusen som ringer, Ingmar, eller? Jag vet inte. Det enda jag vet är att ingenting funkar. Nej. Så att vi tar det lite lugnt där och så återkommer vi direkt efter halv, hoppas vi. Erik jobbar fibrilt med att starta om. Vad gör du nu, Erik? Det är kris i växeln! Det är kris, ja. Ja. Då kör vi. Då är det... Där tar vi. Det är morgongänget. Hallå! Ja, hejsan, Mikael heter jag. Hej, Mikael. Du är samtal nummer 5. Ja, okej, okay, tack. Ja, men tack ändå. Hej, hej. Tack, tack. Hej. Nu kommer nästa. Det är morgongänget. Hallå! Nej, jag är 16. Du är det samtalet man inte vill vara, ja, riktigt sådär. Nej, men det är sant. Nej, det är ju öken. Ja, men det var ju nära. Ja, men jag har suttit och laddat upp här hela morgonen nu. Ja, med Coldplay-låtar och... Ja, men om 25 minuter så släpps biljetterna på Ticknet där. Så. Ja. Men, tack själv. Det var ju inte vad han ville höra. Nej, klart inte. Nej. Ja, tack. Hej. Okej, nu trycker jag då. Ja. Det är morgon, inget hallå. Jättetyst. Hallå? Jag har lagt av igen. Det är morgon, inget hallå. Nej, vänta. Det är morgon, inget hallå, ja. Nej, men jag har en dött igen nu. Det är ju inte sant detta. En gång till. Försök igen. Det ringer. Vi ser ju att det ringer. Jo, det är, visst. Men det är ju ingen där. Hallå, ja. Nej. Alltså, vad är det för tävling? Men nu fick vi in två till ju. Ja, visst. Ja, det är ju kanon. Då har vi bara en kvar. Måste se det positiva i detta nu, Linda. Då säger vi så här. Sluta ring nu. Växeln måste kyla ner sig lite. Samtal nummer 7 tar vi in om några minuter. Det ska också säga. Det här är inget vi hittar nej, på. Nej, nej. Vi kan inte ha det. Nej, det här var sista gången oss. Vi kör den här tävlingen. Ja, ringa en tekniker på detta. Ja. Men nu tar vi in ett samtal. Ja. Det samtalet som vi svarar på nu kommer ju bli samtal nummer 7 då. Ja, vi har ändå betat oss fram en bit. Sex samtal har tagit, så nu kör jag här. Det är morgon, inget hallå, ja. Ja, god morgon, god morgon. Hej, hej. Vem är detta? Jag heter Christian. Vad heter han? Vad sa du? Christian. Christian. Christian, ja. Du är samtal nummer 7. Nej, men skoja. Tack. Nej! Resa detta. Och du är ledare den 25 juni 2017 nu då. Jajamän, det bestämmer vi nu. Ja, det är grymt alltså. Två biljetter till Coldplay spelning. Nu är scenen in, Mats. Ja! Så vi kör. Music around the world med producent Mats. Och i och med att Sverige idag möter Luxemburg i VM-kval i fotboll, ja, så tänkte jag att vi ska beta av lite vad de lyssnar på i det här lilla landet. Ja, spännande. Ja. Mycket bra. Faktiskt. Ja. Och det är väl inget att spara på, utan vi drar på, va? Ja, det tycker jag. Tredjeplatsen, där ligger en kille som heter Adam Richard Wiles. Kanske man inte känner igen sådär. Nej. Men om jag säger Calvin Harris, ja, så känner ni säkert igen namnet. Yes. Han har ju faktiskt rekordet för flest top 10-hits från ett och samma album. Jaha. Det vet man inte. Han slog Michael Jackson på fingrarna där. Jo, han är. Ja, men vadå, är det samma person eller vad då, ja, menar du? Precis, han heter ju inte Calvin Harris, utan Nej. Det är ju hans artistnamn. Ja. Det är han alltså en topplista i Luxemburg vi pratar om nu. Ja, här. Precis. Ja, så han ligger på tredje plats med My Way. Låt så här. Den känner vi ju igen. Jajamän. Ja, jag känner igen den. I mina öron kanske inte en av hans bästa låtar, men... Nej, men så... det är ändå en fin melodi, tycker jag. Ja, det är ju det här stompiga. Han har ju jobbat med, det är ju Rihanna, och han har varit ihop med Taylor Swift och Ellie Goulding, och ja, så han frotterar sig. Har han varit ihop med alla de här? Nej, han har gjort musik med men Taylor Swift har han ju legat runt. Ja, men Taylor Swift kanske han har legat med. Ja, ja. Det var nummer 3. Det var nummer 3. På andra plats, där ligger en fransk diskjockey som heter DJ Snake. Oui. Kommer vi också känna igen. Här flankeras han av Justin Bieber, som var gästade Sverige här förra helgen. Erik, din fru var och såg konserten. Vad tyckte hon? Superbra. Och där fick hon bland annat höra den här låten. Det här ligger alltså på andra plats i Luxemburg. Men den här gillar jag, vet du. Ja, det här är en fin låt. Alltså DJ Snake är ju ett jädra löjligt artistnamn. Ja, jo, men... Man är rätt cool om man ser på bilderna här. Ja, låten är ju skön. Ja, visst. Erik. Min fru kom hem helt lomhörd för det var så mycket småtjejer som skrek på Justin Bieber, men annars var det bra alltså. Så hon hörde inte Justin? Nej, men det här är också bra. Ja, det är det. Det var nummer 2 det. Ja. Sen på första plats, det här är ju väldigt intressant. Ibland springer man på låtar och artister som man aldrig hört talas om innan, men som är så
ohyggligt bra. Man blir bara överväldigad. Mm. Och detta händer nu på första platsen här. Där ligger nämligen en kille som heter Rory Graham. Han kommer från Brighton. Och du har aldrig hört talas om honom innan? Nej. Som ung så gillade han hiphop. Han gick på såna open mic stages och sånt där. Och åkte skateboard. Ja, det gjorde han säkert. När han var 19 år så sa hans pappa till honom att, men du pojken min, du kan ju sjunga riktigt bra. Jag har anmält dig till en liten sån där klubbspelning på en bluesklubb här nere i Brighton. Mm. Och han gick dit och sjöng och röven av dem gick bananas, ja, över hur den här killen sjöng. 2014 så kom hans album Wolves, och i år så släppte han den här singeln Human, som nu ligger etta i både Österrike och Tyskland och även i Luxemburg. Mm-hmm. Det här är grymt. Ragbone Man, Human, första plats. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm blind. Lite sån här sydwestern. Det låter svinkort ju. Och ni ska höra nu när det kommer igång och lyfter och ställer håret sig på kroppen. Det är ett moment detta som händer just nu. Kan ni vara tysta nu då? Ja, ja. Vi får vara med om detta. Ja. Moment. Nej, det är helt otroligt. Han har inte släppt någon egentlig fullängdare. Det här albumet Wolf som jag har lyssnat back to back till i bilen här nu under sen jag upptäckte den här artisten. Är det han på bilden? Ja. Han borde raka sig. Ja. Mat.se Hornbach Post Christmas Eve på Clarion Hotel Post.